Alltså, åh, vet du, jag har största crushet på Simon. Men kör, han är skitsnygg. Men vet du, jag vet inte om han känner samma, alltså... Nej, vi kan testa. Lilla hora. Du säljer i fel område, förstår du det? Du borde inte hänga med dem där. Sluta. Har du berättat för någon om vad han gjort om åtta? Vadå, ingen vill ha det här? Ja. Nu ska fan hålla käften, din äckliga jävla bör! Du är riktigt sån good girl. Alltså, vet du vem jag köpte då? Någon då? Alltså, Saras fucking brorsa. Han är typ ett barn. Du ser ett nytt avsnitt av serien 24/7 varje onsdag och söndag i SVT Play.